Hej och välkommen till denna videorecension som idag blir filmen Spider-Man Far From Home. Det är en uppföljare till Spider-Man Homecoming från 2017 som utspelas efter händelserna i Avengers Endgame, där man följer Spindelmannen spelad av Tom Holland som kallas in när nya hot inträffar och får möta Quentin Beck, även kallad Mysterio spelad av Jake Gyllenhaal. Jag gillade föregången för att Tom Holland spelar väldigt bra som superhjälten. När jag fick reda på att Mysterio medverkar i Spider-Man Far From Home blev jag överraskad för att jag känner igen figuren som jag minns honom i sin medverkande i tecknade tv-serien Spindelmannen från 1994. I denna serie bär han sin dräkt som var med i ett antal avsnitt som bland annat samarbetade tillsammans med andra skurkar som vill förgöra Spindelmannen. I filmen tycker jag att de gjorde figuren väldigt intressant att följa och Jake Gyllenhaal är ett bra val för rollen som jag har sett honom i filmer som Prince of Persia: The Sands of Time från 2010. Filmen har många häftiga actionscener som utspelas i europeiska städer som är snyggt filmat. Jag gillade främst scener som utspelas i Italien som jag brukar förknippa med jaktscener i filmen Moonraker och i England som man har sett i många andra filmer. Jag vill också uppmana att se Avengers Endgame innan ni ser Spider-Man Far From Home, för att det förekommer något jag inte vill avslöja för er. Jag gillade också grejen med att hjälten försöker rädda världen samtidigt som han sköter sitt vardagsliv i skolan som förekommer i stora delar av filmen och sin kärlek med sin tjej. Stanley har tyvärr ingen cameo-roll som avled 2018 som medverkade i sin sista roll i Avengers Endgame. Han hyllas i eftertexterna tillsammans med kollegan Steve Ditko som avled samma år. Jag ger filmen betyget 4 av 5. Det var allt. Tack för att ni tittade och se gärna mina andra recensioner här på YouTube.